Buenas noches, amigos, och välkomna till säsong 3 av Café Amor. Nu tillbaka på originalinspelningsplatsen, nämligen Hotel Xenia här i Orihuela. Ni ser Medelhavet här bakom mig. Ska jag försöka mig på att peka var det är någonstans? Det brukar gå åt helvete. Men där är det, titta. Medelhavet då alltså, för Sirius träningsläger anno 2024, för tredje gången då här i Orihuela Campo Amor. Och det började ju i ottan idag med ett flyg som skulle gå då 6:30. Så det var samling klockan 3 tror jag på studenternas för Sirius. Och ja, vad kan man säga om resan? Gick ju väldigt bra och lugnt till så där. Det var ju lite incidenter som vi kommer till, men Melker Hajer bland annat ropades ju upp från gaten då han skulle faktiskt sitta på min rad visade sig, men då var det en liten gosse som var 10 år som skulle sitta där bak. Jag satt ju längst bak för att han åkte själv och behövde vara nära personalen, men då fick faktiskt jag hålla ett lite öga på gossen och det gick ju lysande får jag säga för både mig och Noak som han heter. Sen så Henrik Ånstrand, han däckade ju assisterande tränaren och smygfilmades faktiskt av Petter Hansson. Men det var väldigt bra stämning får man säga. Om jag ska jämföra med förra året när Sirius åkte på läger, då hade ju många tongivande spelare försvunnit där med Tim Björkström då som var lagkapten bland annat. Och då tyckte jag att man, ja det var mer att man sökte liksom, ja men hur blir det här? Nu var det ju väldigt bra stämning rakt igenom. Herman Sjögrell stod och övade golfsvingar i gången på flygplanet bland annat. Så att ja, bra stämning får man säga här på vägen ner till Spanien och Alicante. Och där Campo Amor för nytillkomna tittare, det ligger ju ungefär 50 minuter från Alicante om man kör. Så en bit bort, och jag bor ungefär 10 minuter då från den här golf- och träningsanläggningen där Sirius håller till. Det var också en diskussion där mellan Daniel Stensson och Filip Olsson huruvida flygplan kan backa. Och det kan de ju faktiskt om de reverserar motorerna. Men det är ju inget man använder, utan det är därför man har pushback. Så är det. Så humöret är på topp. Och vi ankom ungefär där vid 10:30 till Spanien. Sen var det då transport hit till Orihuela och Campo Amor. Jag tycker det är lite svårt att hålla isär alla orter här, så jag vet inte riktigt. Jag tror att jag är i Orihuela och Sirius är i Campo Amor, men det är väldigt nära besläktat i alla fall. Lite lunch och sen vila, där jag vet flera Sirius-spelare tog en liten tupplur. För att det var ju väldigt tidig morgon. Men sen då klockan 4 så hade vi det första träningspasset. Och det var ju faktiskt lite mer tempo än vad man är van vid de här första träningspassen tycker jag. Kommer ihåg när vi var här första gången 2020, då var det ju bara lek i princip. Men då kom vi också fram ganska sent. Förra året var det väl inte, jag tror ändå att den här, om man kollar Campo Amor, var den liksom i högst tempo och sådär. Så ja, det var kul att se, och spelarna var på glatt humör då också, kom ut på gräs för första gången. Och temperaturen var ju ungefär 19 grader skulle jag säga, lite blåst sådär. Men det var ju -8 när vi åkte, så att synd att klaga på att det blåser. Men läget i Sirius då var ju att Daniel Stensson var enda spelaren som inte hade fotbollsskor på sig, joggade lite och inlett då sin rehab, eller tagit den till nästa fas för att ta sig tillbaka lagkaptenen. Sen så Noel Milleskog som jag pratade med i tisdags var det. Han har ju en ledbandsskada, ska vara borta någon eller några veckor. Han hade fotbollsskor på sig men var inte med i den kollektiva träningen. Under uppvärmningen var ju alla andra med, men sen så klev Filip Olsson, Patrick Wadike och Eddie Sylisefaj av. Och de följdes väl av Jakob Völkgren Persson och André Alsanati som var med lite längre. Så, och en annan snackis här var ju de nya uppvärmningströjorna som Sirius lanserade idag. Jag personligen tycker de är ganska snygga. Skriv gärna i liveflödet här vad ni tycker om dem. Vad kan man säga om träningen? Det var ju kul att se några riktiga pärlor. August Ljungberg hade ett par fina
Fina skott. Emil Öskan, när träningen var avslutad, fick en kalasträff. Tim Olsson hade också något fint skott i mål. Men den som gjorde flest mål var ju Herman Sjögrell, som gjorde mål med både höger och vänster och sköt sitt lag till segern i avslutstävlingen. Och en artikel om Sjögrell finns på unt.se, där Jakob Fölkeling Persson hyllar honom då och säger att det är Hermans år i år. Vi får se om det blir så eller inte för Sjögrell, som gjorde mål här senast. En annan grej jag slås lite av: Eddie Sylisifaj och Christopher de Grasa var ju oönskade av Sirius i somras. Det var ju ömsesidigt, kan man säga. Jag tyckte båda hade en ganska liksom, så här, taskig attityd under sommaren, att man kände att de inte ville vara där. Men nu är de tillbaka på ett strålande humör. Eddie Sylisifaj har hittat sig själv igen. Han har ju ont i axeln, han har ju skadat ju den när han var utlånad till Örgryte. Och även Christopher de Grasa tycker jag är på ett strålande humör. Sen får vi ju se, jag tror ju inte att båda två i alla fall blir kvar i Sirius när säsongen börjar. Men Sirius och Christer Mattiasson, som ni kan se en intervju med i liveflödet, han har ju poängterat liksom att han jobbar ju så. Man har ju sett andra lag, till exempel IFK Göteborg med Markovic, att man fryser ut. Han jobbar ju inte så, utan alla ska med, oavsett om man är önskad eller inte. Utan det är lika för alla. Så är det. Det är dags för en riktig långkörare nu. Perfil Aktual, som går in på, ja, vad är det, sjätte gången. Vi hade ju det första gången 2017 i Salo. Och har ju fortsatt så. Det är ju dagens profil som vi ska plocka fram. Och det går ju till den som kanske har stått ut på ett eller annat sätt under den här dagen. Och första Perfil Aktual för lägret 2024 blir Tim Olsson, som lyckades tappa bort sitt boardingkort och ställde till jäkla cirkus där på Arlanda för att få fram ett nytt boardingkort. Och sen direkt när vi hade klivit på planet så hittade han boardingkortet i fickan. Så ja, surrar lite med honom och kollar också hur han ser på sin status i Sirius bygge 2024. Tim, hur är det att vara här nere i Spanien igen? Det är jättekul, jätteskönt faktiskt. Slippa vädret hemma i Sverige. Ni har blivit lite uppgraderade vad gäller hotell, om jag förstår det rätt, jämfört med förra året. Nej, jag håller inte med alltså. Jag har sämre rum än vad jag hade förra året faktiskt. Men jag har balkong nu i alla fall, så har ni med. Ja, det jämnar ut sig. Ja. Du hade ju annars en lite stökig resa ner hit med ditt boardingkort. Kan du berätta lite om det? Jag trodde jag hade tappat mitt kort, och sen så kollade jag alla fickor förutom en, och så låg det i den ficka jag inte hade kollat i. Men jag löste nytt, så det var inga problem. Ja, men det löste sig till slut. Men du hittade det när vi väl hade gått på. Ja, vad ser du annars här med ditt mål här för försäsongen? Oj, det är väl fortsätta utveckla så mycket som möjligt och sen också få spela så mycket som möjligt. Hur ser du på din situation här? Ett år kvar på kontraktet, blev ju inte jättemycket speltid i A-laget förra året. Nej, men det är bara fortsätta träna hårt, och sen om jag gör det bra så kommer jag väl få speltid. Vad har du fått för indikationer? Vad säger du? Indikationer? Ja. Indikationer? Ja. Ja. vad har de sagt till dig? Nej, men det är så, om jag fortsätter träna hårt så kommer det ju belöna sig, och sen, de kan ju såklart inte lova något heller. Det är jag som behöver bevisa liksom. Hur nära känner du dig att få spela? Oj, det är svårt. Vi har inte tränat så länge nu heller den här säsongen, så det är svårt att säga, men jag tycker det går ganska bra faktiskt. Det var första Perfil Aktual. Tim Olsson, grattis. Vi får se vem det blir imorgon. Och på tal om imorgon, Sirius tränar 10.30, matchförberedande träning. Det är match redan här under lördagen mot Randers. Så det blir intressant att se, och då kan man ju rapportera en startelva imorgon såklart. Och matchen kommer ju spelas 3x45 minuter, så det blir ju mycket intressant att rapportera hur Sirius tänker där och vilka som är tillbaka och sådär. Så häng med i liveflödet på unt.se. Där ser ni ju, det är rapportering 24/7, vad som händer kring Sirius. Skicka in er frågor, och om ni har några funderingar så ska jag försöka besvara dem. Men 10.30 imorgon då så är det
träning för Sirius i Campo Amor. Och det här var då det första Café Amor för 2024. Jag är tillbaks igen imorgon. Och tills dess så följer ni ju såklart all rapportering på unt.se och i sociala medier, Instagram och X är det väl främst som gäller. Så tack så mycket. Adios amigos.